Sändningarna från Elitserien i handboll sponsras av Byggmax, Kramo, Svenska Spel och Strålfors. Det är Lisebergshallen som är skådeplatsen för kvällens Göteborgs derby i Elitseriehandbollen. Redbergs liv tar emot seriesuveränen Sävehof och vi väntar på en 2000 åskådare på plats i Lisebergshallen. Ni är mycket välkomna till Göteborg och kvällens handbollsserie. Välkommen också Per Johansson, dagens expert, som har vilka förväntningar då på den här matchen? Ja, det är två lag som är väldigt formstarka, där jag är mest imponerad av RIK som gör fantastiska resultat. Turbulensföreningen samman med Sävehof förlorar väldigt sällan och bara en förlust senaste. Så två formstarka lag i ett derby, förhoppningsvis en jämn och tät match. Vi kan säkert historien. Redbergs liv med sina 20 SM-guld i bagaget har ju halkat ner från den här tronen till andra plats mot Sävehof här i Göteborg. Och RIK har också haft en del ekonomiska bekymmer med sådana och har tvingats släppa en del spelare under säsongen nu. Tommy Pettersson till Norge och Emil Berggren till Sävehof. Och man kan ju undra vad Emil tycker att komma tillbaka här och möta sina gamla kompisar. Alltså det är... Nu har jag inte matchen börjat. Jag har lite svårt att bli nervös. Men jag trodde det skulle vara ett värre faktiskt när jag bytte första början. Det var lite mer då sådana tongångar. Men jag tror de flesta människor har smält det här. Liksom. Jag blev rätt så varmt välkomna. Gått och kring hälsa på arrangemangsfolk. Fick de någon present liksom. Så att jag... Sånt värmer faktiskt. Jag tror att det tar bort mycket av... möjlig nervositet som jag skulle kunna ha. Liksom. Vem vinner? Det är klart att vi är det. Jag hoppas att det blir en väldigt välspelad match. Liksom, och att vi bjuder publik. Om det kommer mycket publik också, det vore väldigt kul att spela för. Men vi drar längst av skott. Emil Berggren är med i Sävehof. Alltså, vad har Emil för plats i Sävehof sedan mitt i säsongen? Ja, Emil tillför någonting som kanske Sävehof inte riktigt hade. Lite tuff spelare. Det är nog mycket energi, halvdistansspelare, väldigt modig, ett jättebra förvärv för Sävehof. Vad ser du annat från Sävehof i år? De räckte inte riktigt hela vägen fram i fjol. Vad har de i år? Sävehof tror jag kommer att dominera, rätt övertygad om 3-4 år framöver. De har en bra åldersstruktur, de har rutinerade spelare, ett antal som har med i VM. Och de har också en lika bra påfyllnad som RIK har med mycket ungdomar. Viktor Fredén kan inte spela ikväll. Han är återigen sjuk och borta. Vad betyder det? Ja, det betyder att man kan matcha in ytterligare. Han spelar Tobias Johansson junior. Det betyder nog inte speciellt. Även om Viktor är bra så har de påfyllningen klar. Vi är inne i den 21 omgången av Elitserien. Det är tre matcher kvar som vi kompletterar hela omgången då. Noterar vi från tidigare matcher att Alingsås vann borta mot Ystad och att Guif äntligen slog sitt buggeting i Lindesberg. Ja, att Alingsås vinner med 11 mot ett folkvärt Ystad är ju en jätteskräll. Inte att de vinner, men med så mycket och ett stort underbetyg till Lindesberg tror jag med 15 mål i det derbyt trots då kanske att Guif är det mest folkvärta laget. På andra plats så är det svårt att bakom Sävehof-toppar. Lebas vi på en ganska bekväm slutspelsplats så här långt i alla fall då. Har gjort det rätt bra, vad får man säga, med alla motgångar som finns runt omkring på utsidan av banan då? Ja, så RIK har gjort det fantastiskt bra. Det är bara lyfta på hatten. De har blivit av med ett antal spelare. De har en naturlig påfyllnad och haft en bra juniorverksamhet under många, många år. Det är många spelare som får chansen och tar chansen i RIK idag. Så att det blommar ju någonstans fullt ut. Bland den satsningen. Jobbet är något för dem att tappa så många spelare. Nu var ju Lars Bernhardsson på väg till Alingsås här för ett tag sedan, men blev kvar. Vad betyder att han är kvar? Att han är kvar plus att Petter Hansson är mål, Fredrik Pettersson och Björn Iverland tar ett sånt stort ansvar som han gör, det vill säga skapa någon kvar. Krattar man ner så många spelare, det tror jag är en förutsättning för att RIK ska gå så bra. Och det får man ju säga att RIK har gjort bättre och bättre resultat ju mer problematik man har fått inom föreningen. Så det är riktigt imponerande.
Fredrik Pettersson har varit skadad. Nu är han tillbaka ikväll. Vad betyder just den här stunden tycker du? Just nu mot kanske Sveriges bästa lag då. Så betyder han nog en hel del. Det är ju den som är mest rutinerad av de äldre. Så att det är bra för dig. Ungdomarna får annars stort, stort ansvar i dagens Rädda Svid. Visst är det så, Roger? Jo, visst är det så. Och titta på laguppställningen och se till exempel de här tonåringarna. Nummer 3, Linus Arnesson, spelar från start. Han är höger 3 i försvaret, kommer från nyckelrollen framåt. Titta på nummer 6, Almir Sojevic, mittsexan. Han spelade en hel del i fjol, men nu spelar han inte sitt nonstop. Och nummer 4, Mario Lipovac. En 17-åring som väger 105 kilo och 1,98 lång kommer att förmodligen komma med i spelet. De här tonåringarna, de är här för att överraska. Vad säger du Per om ansvaret som ungdomarna får? Ja, men vi får, deras verksamhet kan blomma fullt ut och det är som sagt det är många som får chansen och som kanske inte hade fått chansen så den här stunden som är just nu. Och det är ju härligt att se att de tar den, men det är också en förutsättning för att de som är kvar, som du nämnde, skapar ett starkt fundament. Men det Erik och jag just nu fått det, det är fantastiskt. Vi kommer prata mer om ungdomarna i Rädda Svid med Dennis Sandberg som ungdomsansvarig i pass. Vi har som vanligt en duell mellan två spelare i den här matchen. Linus Arnesson i Rädda Svid och Patrik Carlgren som vi känner från anslaget i Sävehof. Vad säger du om den här kampen? Ja, Patrik Carlgren är ju en elitseriestjärna och är en av de bästa spelarna i elitserien. Arnesson har ju fått mer och mer speltid under säsongen och är ju begynnande karriär och har ju börjat väldigt, väldigt bra. Ett annat så gäller Carlgren som vi bör ha utkik på. Han är också långt spelsidigt. Ja, han har väl det mesta. För att vara en svensk elitsupport. Han har bra speluppfattningar, han har bra skott. Skapligt genombrott. Så att det är en ganska komplett elitseriespelare och svenska mått idag. Här Per, nu ska du få stiga upp till Roger uppe på hyllan här för att du är redo att kommentera. Då tar vi in tränaren i Rädda Svid. Magnus Wisander istället som står här och är taggad. Det är bara en minut kvar nu, Magnus, inför matchen. Hur har du snackat dina grabbar inför den här fighten? Nej, framförallt är det väl att de inte ska sätta sig själva under press, utan det blir ju att man ska försöka fullfölja det som vi har påbörjat här under 2009, spela handboll med full fart, att man ska våga. Du, vilka nycklar har du då för att vi ska ändå ha en skam? Ja, det är väl som sagt, det är ju ingen lätt match det här när man möter Sveriges bästa handbollslag för tillfället. Och sen är det ju som så att man väger några kilo mindre nästan överlag då, och det gäller att vinna då kamperna kanske på lite snabbhet och med mycket hjärta. Vad känner du annars då till unga lag? Är det förskräckelse eller inspiration att spela mot Sävehof i derby? Nej, det är ju inspiration givetvis. Framförallt är det sådana här matcher man kan lära av, och det är ju det de här killarna ska göra. De håller på att utveckla sig själva varenda dag, de tränar varenda match de spelar, och därför är det oerhört viktigt att göra det på den här nivån. Vilka är dina nyckelspelare idag? Tyvärr är det så att man måste väl säga Lars Bernhardsson, Björn Iveland och Petter Hansen i målet. För att vi ska kunna störa Sävehof så måste de prestera på topp. Sen så blir det, om de gör det så kommer de här unga killarna att spela med också. Då blir det helheten. Tack så mycket Magnus för att du till oss. Tack till matchen och lämnar lite Roger och Per då. Bra gång fighten, Rädda Svid. Ja, de vita eleganterna kallas de ju Rädda Svid. Det ser ni Per-Ola Björk, domare från Malmö. Han dömer tillsammans med sin kollega sedan många år, Christer Andersson från Trelleborg. De vita eleganterna, ja, Per Johansson. Vi har ju pratat upp det här nu i 10 minuter, men den här tonårsligan, ska de verkligen kunna matcha Sveriges bästa lag för närvarande så? Ja, på förhand kan de ju inte göra det, men alltså det är ju sällan i handbollsmatcher och idrott överhuvudtaget avgörs på förhand. Det man ska ha med sig, Roger, det är ju att de är väldigt formstarka. De har bara en förlust på de 7 senaste. Och jag tror väl inte att Sävehof på något sätt underskattar RIK, men har Sävehof en riktigt bra dag så får ju RIK väldigt väldigt svårt att vinna matchen. Mm. Ska vi kika på de ställer upp då? Vi börjar med anfallsmässigt i RIK. Så ser man Björn Iveland nummer 17, höger nia. Nummer 3, Linus Arnesson, den unge, som mitt nia. Han går ut i vänster nio position, så tar han avslut. Och det är han som gör 1-0 för hemmalaget.
nummer 3 Linus Arnesson. Ett platsbyte mellan Bernhardsson och Arnesson för en ny position. Solidet hjälper till på linjen och en alldeles för defensiv Johan Jakobsson. Och titta på Sävehofs landslagsuppställning på 9 meter. Patrik Fager med mitt nia. Johan Jakobsson höger nia och Jonathan Stenbäcken vänster nia. Wow, säger han. Ja. Och det är Johan som kvitterar. Vilken härlig uppställning de har sig upp. Då ska vi se då. Arnesson, där har ni Lasse Bernhardsson i vänster position. Längst ut till vänster, Andreas Weinoff, nummer 19. Mittsexan, Almin Sjöberg, ska jag sagt. Och höger igen, nummer 13, Filip Elfram Dahlgren. Inte Fredrik Pettersson, han får en varning här. Vi ska se om Fredrik Pettersson, han har haft en lårskada. Testades i helgen. Det gick bra, så Fredrik sitter där på bänken. Viktigt för laget och de väljer nu att börja med honom på bänken i alla fall. Sävehof då, Erik Wittsson som mittsexa förstås. Sen har de nummer 14, Tobias Johansson som högersexa. Då var det meningen att Viktor Fridén skulle vara tillbaka i laget, men som ni hörde Peter prata om förut. De spill på honom och så att de kryar på sig. Nummer 2, Robert Johansson, vänster sexa. Målvakter, ja, det är Petter Hansson i RIK. Den orangea tröjan och Sävehof väljer att börja med Thomas Poppa första i målet. Inte för Vejberg Gudmundsson och isländska Silvina Göran från OS. Patrik Fager, prickar stolpen. Bernhardsson. Går det där bra? Oskar vill ha straff och utvisning tycker jag. Jajamän, Jonathan Stenbäcken. Får gå ut och sätta sig, han drar honom i armen. 2 minuter kryssar vi och Jonathan. Här kommer ju Bernhardsson med bra fart och får upp Stenbäcken i luften. Och sen så hinner han inte med när han får ta ner. Andreas Reynos. Och skjuter max. Thomas hoppar på. 2-1. RIK. En man mindre då i gästande Sävehof, helt svart. Här har Patrik Fager in till Fritzson, så många gånger de har hittat varandra. Men Petter Hansson stänger igen den luckan. Petter Hansson är ju rutinerad. 28 år från IFK Skövde senast. Kommer från Handen. Johan Jakobsson. Patrik Fahlgren. Och man hittar Fritzson så Bernhardsson slår bollen. Hansson snabbt ute, deltar i spelet. Linus Arnesson alltså mitt i position. Denna 18-åring från IFK Hedemora. Ny för året. Mycket intressant spelare. Bernhardsson. Vi hittar Ivland. Håller bollen i alla fall. Lugnar ner det hela. En man mer alltså RIK. Själva många sekunder kvar. Där är Bernhardsson till Ivland. Och där var det tomt. 3-1 RIK. Här hade de väldigt bra tålamod RIK. Först gör man en övergång där man efter ett dåligt pass av Bernhardsson. Men sen förirrar man sig inte, så gör man exakt samma rörelse igen. Med övergång på Arnesson och ett överspel till Ivland. Som kommer denna gång med en riktigt bra pass. Bra tålamod. Får vi se nummer 29 då på tröjan. Emil Berggren på bollen där. Som alltså kom senast från RIK just. Tobias Albrektsson höger i position just nu också. Där får han bollen. Stoppen. Bernhardsson tappar bollen. Fahlgren tar den. Får frikast med sig. Gult kort på Almir Sugevic. Sugevic som också alltså bara är 18 år. Kommer från Borlänge. 10 månadskamper. Mycket inhopp i fjol. Nu spelar till sig en fast position på vi säga. Att han spelar vänster på i försvaret. Mitt sexa framåt. Jakobsson. Fahlgren till Fritzson. Nej. Suljevic. Och så kommer kontringen Arnesson till Veinos.
4-1 RIK. Och det där är ju en av nycklarna i RIK idag, att klara samarbetet mellan Fagin och Fritzson. Jonathan Stenbäcken reducerar. Nu straffar de och kvittar de det målet ändå, men det är arbetet som tränaren har gjort där inledningsvis mot Fritzson som man såg här på den situationen där RIK kontra, det blir väldigt, väldigt viktigt för matchen. Robert Johansson ser ni ligger högt uppe nu. Där är Julian och stör 9-meterspelarna. Frikast till RIK. Inte så ofta man ser Sörhåk spela den här personen. Nej. Iveland, oh, just! 5-2! RIK har ju börjat med någonting som kallas för övergångsspel. Det är när man får över en spelare från 9 meter in på linjen och då tvingas centern i det här fallet Robert Johansson välja, och det har de haft framgång med ett par tillfällen här inne i matchen. Vi konstaterar att hemmalaget RIK spelar 6-0 försvar. Stenbäcken, Karlgren, Johan Jakobsson som har ett enormt bra hoppskott, men det gör han inte speciellt bra, Johan. Han står utanför. Ja, Bernsson. Har eget avslut och det är 6-2. Det verkar som om Sävehof är kvar i Partille. Ja, och RIK kontra bra. En bra struktur, kommer upp med mycket folk. Och Sävehof hamnar lite för defensivt. Kommer med samma långkast. Deinos greppar den. Sävehof är ju ganska bra i hemspringet här. Det gör att man hamnar alldeles för defensivt som gör att RIK-spelare får välja lite för enkelt. Vi har framförallt Lars Bernhardsson utnyttjat in det. Men det har varit hemskt dålig avslut att se på. Ja, det har varit. Utanför, över, ja. Oskärpan. Ja. Fortsätter med 5-1-försvar, ser ni där i Iveland. Arnesson. Nu ska det ske någonting framåt här. Här är Bernhardsson. Då stör Robert Johansson. Ja, det är rätt. Upp, ja. Då ska det komma ett avslut här nu då. Bernhardsson försöker och då räddar Stefan Borta är klar på den, var tidigt nere. Stenbäcken. Åh, vad bra försvarsspel. Offensiv foul. Ja, helt korrekt. Jättebra försvarsspel av vänstran på kanten. Som etta som går rätt in och är beredd att ta en rejäl smäll för att vinna bollen. Och det är Filip Elfstrand Dahlgren, 19 år och egen produkt är vi på här. En hel del av de här tonåringarna går på handbollsgymnasiet här, där till exempel Per Jensen fungerar som hjälpgård i juniorlaget i RIK och har hand om killarna mycket. Enormt mycket talang som finns. Bra täckt av Johan Jakobsson. Deinos tar bollen i mål. Nu gör man ett platsbyte igen. Darne som kommer ner och Johan Jakobsson är återigen defensivt. Det är nog en tro att han under matchen ska kunna täcka ner honom ett antal gånger och inte släppa ytor för genombrott. Sen har man lite tur som får den returen. Andreas Deinos, nu också ny i klubben, kommer från Önnered. 22 år är han. Önnered, en annan plantskola av handbollsspelare i Göteborgsrätten. Ja, det är. Stenbäcken. Bra försvarsspel. Oj, det där var tufft av Björn Iveland. Men det lät nog väl. Det var ska jag titta. Ja, men de går dit ordentligt, RIK, när någon lagkamrat illa ute. Precis som vi såg i situationen innan när det blev offensivt foul. Stenbäcken in till Fritzson. Det var det stopp. Björn Iveland gör ett par riktigt bra saker bakåt. Karlgren styr trupperna. Mitt i position. Sätter Stenbäcken i spel. Iveland igen och då vill han avgå på sin foul. Man kan säga att det var Ivelands försvarsspel som avgjorde det anfallet. Ja. Det är riktigt bra ingripande. Björn Iveland, 30 år är han. Och med från Heim ursprunget. Det var ett järrigt. Och många, många år. Och för några år sedan Per, så var inte hans tilltänk knappt till det första uppföljningen. Nej, det var ju inte, men nu har han växt i takt med att han har fått i stort sett 60 minuter, så det är i alla fall väldigt mycket speltid. Bra gjort av Poppa Forsberg. Kontring, Fagren ser sig omkring. Passning Robert Johansson. Stenbäcken.
Jonas Johansson, nummer 14. Egen produkt Sävehof, en 19-årig. Även Sävehof ska vi säga har en skrälldus med talanger, unga, duktiga spelare. Inte bara rutinerade landslags, A-landslagsspelare i Sävehof inte. Fahlgren till Johan Jakobsson. Fahlgren till Johan till Stenbäcken där Robert Johansson. Det går runt, runt, runt och det går framåt till Fritzson som reducerar. Där hade Sävehof bra tålamod, där lät man bollen rulla lite grann och hade var inte så ivriga att få läge på första attacken. Och då är det ju en stor fördel att ha en sån spelare som Erik Fritzson som bara kan vänta och vänta och vänta på rätt läge med en extremt bra spelupppassning. Jag är också inne på linjen och ser nummer 8 i Sävehof, Jesper Nilsson som är ny. Från Norrköping AIK, senast från Vatta här i Göteborg. 19 år ung, 2 meter lång är han. Kommer förbi. Där är Jesper Nilsen och avbryter i anfallet. 108 kilo. Är väldigt fint bevis på speluppfattning av Arnesson. Ja, där står han i vägen igen, Nilsen. Om man hittar en bra ersättare jämfört med Peter Möller där. De har ju några till här också, Niklas Barhud och även Joakim Stenqvist som har ett utlånat till kroppskultur nu i 2 matcher, men ansluter igen så att de har flera av den kalibern så att säga i storlek och räckligt bort. Arnesson är redan på med Forsberg igen. Stenbäcken i Fahlgren. Här är Nilsen. Ja, jag sätter meterna på fel sida. Lite grann om Thomas Forsberg i målet, han är 29 år, 1,95 lång, väger 90 kilo, är moderklubb Svitsjov i Stockholm, går till Danmark, till Viborg, det är 2 landskamper för Sverige faktiskt, är det ett år sedan nu? Ja det är det, men de har ett väldigt fint målvaktspar där, Forsberg och Jumonsson, så att det är väl, som man vill säga, det bästa målvaktsparet i Sverige. Matchar RIK en ny 18-åring, Rickard Hanisch. Bernhardsson som är mål. 8-3. Ja, och just det här vi pratade om innan matchen, Roger, att det är några spelare som har varit med ett tag här i Iverland. Framförallt nu under de första 12 minuterna här Bernhardsson är målvakten. Fritzson, helt solo. Där tappar man bort honom. Det får man inte göra med Erik Fritzson, för då är det givet mål. Alltså vi pratar om det, vad som krävs att de här unga spelarna ska kunna få lite utrymme och lite plats och så. Det är ju att anpassmässigt att Iverland och Bernhardsson tar mycket plats och drar på sig mycket spelare och det har de också börjat den här matchen med på ett väldigt, väldigt bra sätt. Nummer 8 där, Rickard Hanisch är från Eskil i Eskilstuna. Flyttat hit för att bli snäppet bättre än det tänkt. Bernhardsson, den här reser Forsberg bra. Kontringen Fahlgren. Bra täckt av Lasse Bernhardsson i RIK. Fahlgren till Jakobsson. Tobias Johansson och räddar Petter Hansson till publikens förtjusning. Jag tycker det är tufft att man matchar först Linus Arnesson 18-åring för 19-åring och nu Rickard Hanisch. Ja, men det är också de spelar med det de har, så att säga, vad de har. 2 unga spelförare och de har inga andra och då spelar de med dem. Och nu sätter de in 19-åringen Rickard Lönn som vänsternia. Det är lite så också att de spelar med det de har. De har liksom inget äldre utan att sätta in i den positionen som ersättare. Ja, hittills har de bara tagit ut. Nej, ja. Iverland som får flikas med sig. Och Rickard Lönn är ju en spännande typ. Han är stor, han är lång, skjuter hopp och är en spelare som lite klassisk vänsternia med bra skott. Här hade ni ett av hans skott då. Räddare Thomas Forsberg. Rickard Lönn, 2 meter lång, 89 kilo väger han. Vänster nian i RIK. Får bollen där. Ja, nu var han spelsyre. Ja, det var han. Nu var han tvungen att skjuta. Men den här tvungen var han väl inte. Men de hade kommit hit nöd i RIK. Sävehof spelar vidare med Stenbäcken. Johan Jakobsson. Och Patrik Fahlgren på 9 meter. Bästa tänkbara uppställningen. Så räddar Petter Hansson. Inte speciellt vast avslut av Fahlgren den gången. Hanisch och Lönn i samspel. Och en rejäl knuff av Johan Jakobsson. Och det där bör väl vara 2 minuter, va? Ja, det är det. Fast det är Stenbäcken som åker ut.
Ja, det är nog han som tar den smällen. Men Arnesson och Hanic här har ju visat att de jättemycket själva, så har de ju gått för. Titta här, det är tufft att springa rätt in i den situationen där. Och det är Stenbecken som delar ut den smällen. Det är ingen tvekan. Det är hans andra tvåminutsutvisning. Och det vet ni som följer handboll att en gång till Johan Attal, då har du rött kort. Då får han inte spela mer i den här matchen. Lilla Björk. Ja, det är Stenbecken håller upp händerna väldigt rätt upp i ansiktet. Ja, det är de ganska bra på plats, både Jakobsson och Stenbecken, och skulle kunna rätta ut den situationen lite bättre än vad de gjorde. Kanske dra på sig en offensiv foul istället för att lyfta med armarna upp i ansiktet. Men en grymt bra satsning av Hanic. Man kan ju inte undvika att dra paralleller ändå med det här kindergartenlaget där i Mönstrar med Malmö Redhawks som kallas för Babyhawks. Men man ska också veta när man pratar om att det är unga spelare, det är att elitserien är under föryngring och RIK har många av de bästa ungdomarna i Sverige. Så att, Iveland, ingen ungdom! Nej. 30 år, men mål kan han göra. Det här var hans tredje. Och det har ju också RIK haft när spelare som Tommy Pettersson och Alexander Borgstedt, för de här kom fram så var ju de också unga. Så de har ju haft en ganska lång period av år här där de hela tiden har påfyllning med många av Sveriges bästa juniorer. Som de även har i år då. Fagligen. Och vilken passning inte Johan Jakobsson. Och nu är det första tvåan på Iveland i RIK. Lagets första två. Hade han nog samlat ihop sig i för sig, men har gjort ett kanonjobb där första kvarten i Iveland. Och stängt den sidan och hjälpt sin vänsterfria då. Här är han på fel sida för Jakobsson. Omvänt kryss då. Ja, den kollar väldigt bra. In med Emil Berggren då på vänster i positionen. Ser vad offerbaren där. Känner han innerst inne. Fahlgren in till Fritzson. Så många gånger vi har sett detta samspel. Och så skickliga de här. Hanic orkar inte komma runt på reprisen här. Han är helt alltså han är på fel sida. Bollen kommer i golvet. Det gör att det är omöjligt att ta den. Så att det är Fritzson som ligger bakom. Men han måste spärra den i exakt rätt tillfälle. Och redan det är för Hanic. Jag ser också att Erik Fritzson springer direkt ut. Spelar alltså bara offensivt. Lasse Bernhardsson hittar ut i målet. Eller också är det möjligtvis Forsberg som räddar den. Han knöt i alla fall högerneven Forsberg. Vilket segerfest. Andersson springer och byter. In då med Patrik Fahlgren. Fritzson är redan inne på linjen. Själva konstatera att båda lagen har varsin utvisad spelare. Det finns så mycket kvar på gästerna Sevås. Stenbeckens utvisning. Här är Fahlgren. Emil Berggren. Johan Jakobsson. Armen kommer upp. Avslut måste tas och då blir det sådär. Varken hackat eller malet. Jag tror att man försöker spela ut utvisningen men det blev lite väl passivt försvarar. Man däremot gått in och tagit en ett rejält frikast så hade man fått möjlighet att ställa upp 6-5, men passivt. Då är det väl så att RIK inte behöver ha någon större bråska nu i och med att de har 20 sekunder kvar på sin utvisning. Nej, de måste ändå gå framåt och vilja spela, annars så kommer då armen. Ingen vinkel alls. Ja, väldigt tidigt. Nu läser ju Forsberg hur enkelt som helst. Fahlgren till Berggren. Jesper Nielsen har fått in den! Han var nog inte riktigt förberedd på den falltekniken där Petter Hans när han gick ut. Möta Nilsen här. Här har varit alldeles för tidigt avslut om 7-8 sekunder i dödläget. Man bara har en 10-11 sekunder kvar i undertal. Kristoffer Eriksson Arpfjord. Kommer in som mittsexa nu. Har spelat försvar en hel del hittills i matchen nu. Fanns spela framåt också. Och Sojevic vilar. Och så Fredrik Pettersson inne, nummer 10 högre sexa. Som ni vet har bra avslut. Bernhardsson till Arpfjord. Och vilken räddning av Forsberg. Ja, väldigt, väldigt bra Forsberg. Går rätt till sidled och är precis på kroppen och på armen. Och då är nästan omöjligt för Eriksson att få in bollen. Nielsen byter och in med Fritzson. Där är Emil Berggren, Robert Johansson. Jonathan Stenbecken tar mitt i positionen här. Fahlgren vilar. Där är Jonathan, där är Johan Jakobsson. Ja, trots att det är försvarare på så går bollen ända in. Ja, när han kommer med de två, tre stegen där så måste man spela med kroppskontakt. Annars är det nästan till omöjligt att klara
väldigt bra till. Drink som har kommit in. Nu har haltat sig ganska friskt. Jag vet inte om han sträcker sig där möjligtvis. Tobias Johansson till Fahlgren som är inne igen. Jesper Nilsson fängre byter. In med Fritsson. Fortfarande ont i sin fot, säger Henrik Ånbrink. Vänster ett försvarare just nu som hoppar in på vänster sex där. Fått så länge på bänken som kanske sträcker sig där. Ja, bra gjort av Emil Berggren som får göra sitt första mål mot sin gamla klubb. Jag tänkte sagt att det ser väldigt, väldigt långsamt ut för Berggren inledande här. Men då sätter han av och så dyker han precis som han. Det ser rätt in. Det är där som jag säger, han vrickar till foten där, just Ånbrink. Det är därför han trampar över. Aj, aj, det där ser inte bra ut alls. Och hur är det med Ånbrink? Han gick bra, han gick bra. Ja, det var ingen fara. Han har bara sträckt i tiden innan jag ska grina in. Bernhardsson igen. Arnesson som är inne igen nu. Ungersson brottar ner Bernhardsson. Bara frikast igen. Det tolkas lite golv. Vi får ju medel för golvet här. Till handbollsnavla SVT.se. Och Jan har retat upp sig på den här handbollsmålverket som visar skottet för några veckor sedan. Som har fått hjärnskott 6 gånger och inte bara huvudskydd. Han säger att han är trött samma regler. Vad tycker du? Nej, jag tycker det är oerhört märkligt. Jag såg den målvakten igår faktiskt och tog i målet utan huvudan. Vad föranleder att han inte skulle kunna ha en? Det är ju bra inte om en hoppbjärn som täcker hela målet. Det är ett skydd så att han fått hjärnskott. Men jag tycker att den regeln omedelbart ska förändras. Jag tänkte se någon vinst i att ha hjälp på sig. Säger Per Johansson. Skicka in era frågor till våra läs. Vi har den öppen nu på stålan fram till maj när vi sänder SM-finalerna. Bernhardsson! Ja, han hittar rätt nere vid stolproten. Det där var ett viktigt mål det för RIK som har haft lite tungt framåt ett tag. Det var ju 4-1, 7-2, 8-3. Bernhardsson tar ett enormt ansvar i RIK. Han gör både det möjliga och omöjliga och skjuter när det finns. Och han går på genombrott och skjuter och en del 21% men han fortsätter precis som han ska. Alexander Stenbäcken inne för Sevåg och då är det mål. Hamish har det tufft där som väntar på. Så mycket spel runt sig, både inspel och genombrottsförsök. Det är lite för defensivt tycker jag. Komma upp på fronten lite och det är lättare för Åbrink och trean bredvid sig och finna ut den för säkra lite sig. Fulltalet igen då är i kål. Vi får se om de kan få ordning på sitt läge. Iveland, Arnesen och Bernhardsson som det var från start i RIK igen då. Iveland, och vilken räddning av Forsberg. Han är väl placerad, han står rätt Forsberg. Det där har han faktiskt, Iveland faktiskt hela målet att skjuta på där. Inte ungefär med sina händer så att det är korrekt att ta det där. Det är väldigt bra räddning. Berggren, Emil. Ja då, nu är det kvitterat. Och de spelare som kan göra det på egen hand. Kan sätta fart och komma med tyngd. Vi såg genombrott hur det ser ut och vi såg skyttet här med bra samarbete med inifrån. Det var riktigt åt andra håll. Lasse Bernhardsson. Arnesson. Armen kommer upp, det händer för lite med domaren. Sujevic. Ja, han hittar in den där. Malmir. Bra samarbete. Jensson Sujevic tar ett två steg i målgården där. Bra spelfattning av Arnesson, bra rörelse. Med dryga 1600 åskådare såg den här matchen om ni förstår jag menar i fjol. Nu var det bara 1300. Det är märkligt att inte Göteborgspubliken kan stödja sina lag. Framförallt RIK behöver ju allt stöd de kan få i det här läget.
tveksamt tycker jag. En check också till Borsby. Arnesson, Iveland, Arnesson till Bernhardsson. Forsberg är med. Här är Fager. Vem har han med sig då? Han har med sig Robert Johansson. Kvitthet, bra straffat. Det har varit en period här nu, varit lite för mycket vilda västen på RK. Ta lite för tidiga avslut och både Iveland och Bernhardsson har tagit tidiga avslut. Sävehover, bra kontring här och fortsatt sitt spel och sätta mycket tryck på RKs vänsterförsvar, vänsterförsvar, både tyckte igenom det och inspel och hittat den. En sårbarhet är RK just nu. För Iveland stänger till mycket väl på högerkylen. Ja, det är ju gått kanonbra där hittills. Nu går Tobias Johansson väldigt högt upp för att störa RIKs 9-meterspelare. Iveland fastnar rejält hos Ungesson. Armen är uppe, då måste RIK då gå på avslut direkt här helst. Ungesson till Iveland. Kontring. Robert Johansson. RIK i ledning för första Sävehof i ledning för första matchen. Gör han bra, Robert Johansson väntar in Arnesson. Han kommer dit och kliver han inåt och då är Arnesson på väg åt fel håll. Bra. Ja, första gången som Sävehof går upp i ledningen då tar RIK timeout. Det är intressant att höra vad Johan Eklund och Magnus Wislander säger. Ja, men så sitter vi ihop ändå. Vi vill inte göra det. Var lite smartare. Vi kan inte bara möla komma till dem. Och så behöver de lätta avslutarna. Ett rent läge över tvåorna. Och så sitter han i kassen nu. Kom igen. Lyra. Ville. Skakare. Så vi ska göra. Vi var pratade om vad vi skulle göra. Använd de grejerna. Bakåt är det. Fortsätt att jobba. Inte bli för låga. Orka jobba. Hemspringet. Och så orka. Ja, anfallsspelare säger till Stander att de måste tillbaka till de pratar om, kommer ihåg vad vi skulle göra när vi skulle spela mitt 6-0. Han tycker de var starva, att de var lite för ivriga och kommer i för enkla lägen. Sen bakom så pratar han om det vi var inne på förut, att de måste lyfta lite mer försvaret. De får inte vara så defensiva eller låga som man använder som uttryck. De måste ha lite mer kroppskontakt. Och det tycker jag är en väldigt bra analys av hur matchen ser ut. Än har vi inte fått sett någonting av Fredrik Pettersson längst ut på högersidan. Han har ändå spelat de senaste 15 minuterna. Inte fått en enda boll att jobba med. Väldigt bra. Härligt inspel av Arnesson på Sugiric. Jättebra. Iveland startar brett. Sätter Arnesson i läge och så finns det mycket plats att spela på. Sugiric kommer med ett bra slag in i banan. Gediget och metodiskt. Och det är klart bästa öppningen mot 6-0 som de har gjort i den här bobacken. Johan Jakobsson. Han har ett enormt bra skott. Man har blivit målvakt, säger jag också. Erik Hörberg kommer in i RIK. Det är ju också att han kan glida i sidled samtidigt som han kan hänga rätt länge. Här ser vi väldigt länge i luften. Glider förbi två spelare som delar sig och så skjuter han emellan. Det är där liksom blir svårt att täcka ut en sån spelare. Det är bra. Då ska man ha en i djupet istället, tycker jag. Iveland. Ja, ett ganska skapligt skott där. Ja, det är det. Han gillar det krysset där. Han satt ju en sån mörsare, men det var första med förra gången. Då fick han satt han ännu bättre precision. Bästa målskytt i matchen med sina 4 mål. Björn Iveland. Ja, målvakten i RIK, Erik Hörberg, var ju junior-VMs bästa målvakt 2007. Och Sverige tog brons. Så även här har de en ung, mycket lovande kille. Han är 20 år. Nu, Erik. Då ser man få tag på någon boll här. Robert Johansson! Prickar stolpen. Det är väl så när man kommer in som målvakt så här också. Att man vill helst ha några bollar i början. Ja, det är klart att det är skönt. Hörberg finns ju definitivt med i diskussionen till då. Det blir ungdoms-EM i sommar här. Och en av
tänka med Mikael Apelgren i kroppskultur och Alinus i H73 och Hammarby har en målvakt också. Så att det är, han är en av fyra målvakter som slåss om två eller tre platser till ett UEM-kval tror jag det är som ska spelas igår. Vilken fin passning av Jibeland här. Almir Suljevic. Ja, det var också en detalj som Wislander pratade om i timeouten och få med Lindeström på ett bättre sätt och intruerade honom. Att han skulle vara tillbaka till de hade bestämt. Och han har gjort två mål och Jibeland har gjort ett kanonskott och en kanonuppbackning. Så att bra mycket bättre och så tror jag att anpassa det här i ett timeout. Ganska överraskande resultat har jag just nu när du är Trelleborg är ju 16-10. Ja, det är utom mot Trelleborg med en hel del skador på den matchen. Ja, det är märkligt hur Lugi sjunker igenom med den kast. Här har vi Fredrik Pettersson för första gången i matchen. Då är det 15-13. Väldigt bra. Arnesson tar en hög position, får den, vänder om, tar ett snabbt beslut. Pettersson i läge, skär in och bra avslut. Fredrik som har gjort en A-landskamp faktiskt för Sverige, han är 27 år nu. Är ju RIK-are, men han spelar inte CBH faktiskt ett, det tillfället. Men det är skönt att han är tillbaka, så behöver ju de här. Var de 4-5 rutinerade gubbar bara kvar. Och så missar Johan Jakobsson. Alldeles för bra läge igen. Man går bort sig återigen på Johan Jakobsson. Det är hans egen oförmåga så att han missar, men har ju ett superläge. Ja, 11-12, 12-13, nu är det 15-13. Stark period efter timeouten. Stark period efter timeouten. Efter timeouten här, komma tillbaks. Iveland, Arnesson. Bra. Ja, han hittar rätt, Rickard Lund. Han kommer med lite annan fart och lite annan djup och lite annan kraft nu va. Han får isär servomspelarna på ett helt annat sätt än vad som skedde innan timeouten. Och man tryckte ihop spelet för mycket. Emil Berggren är i mitt i position nu. Där Johan Jakobsson, där är Emil. Jakobsson till Stenbäcken väl. Nej, Jakobsson tar det själv. Och där var det tomt. Ja, det är samma läge va. Han får välja om 8 av raka. 1-2 steg, dra upp, hoppna, tillslag, rätt krysset. Det blir otroligt svårt för Höberg att ta den. De två höger niorna har gjort 4 mål vardera i bäst i matchen. Här är Jakobsson och Erik och Idelande. Vänster hämtar skyttar ska det ha den här kvällen alltså. Där är Iveland igen. Arnesson. Vad tufft och bra. Väldigt fräckt gjort. Men det är också då Jesper Nilsson står på hälarna. Får ingen hjälp av Johan Jakobsson. Och Forsberg gapar ut honom när han går och byter. Och det tycker jag är helt rätt. Hänger ihop alldeles för dåligt vänsterkvänster sen. Och stora, tunga spelare måste jobba tillsammans. Ja, jag måste ju säga att när det gäller CH, de har vi ju sänt ganska mycket senaste åren här. Ja, jag har ju sett dem betydligt bättre taggade. Ja, det är på något sätt som att det är alldeles för tafatt. Ja, lite tryggt. Det är väl ordet. Bra, Per, spring ner till Peter Ahnberg i studion. Så ska vi summera denna första halvlek. Det står alltså 17-14 på tavlan. Och det är RIK, tonåringarna, som är i ledningen. Och konstaterat då att både Björn Iveland och Johan Jakobsson i respektive laget 4 var. Annars är det fler målskyttar i hemmalaget RIK som leder rättvist. Sändningarna från Elitserien i handboll sponsras av Byggmats, Kramo, Svenska Spel och Strålfors. Ja, hemmaledning alltså efter de första 30 minuterna. Jonathan Stenbäcken i CVH tyckte vad då om första halvlek? Ja, det kan bli mycket bättre på vår sida helt klart. Vi inleder inte alls bra i försvarsspelet. Vi är inte med i fötterna från början och lite trevande framåt. Går på första bästa luckorna som får utan inget tålamod så det kan bli bättre. Du själv då för egen del, gått på punkterna gånger va? Eller? Ja, men det är sånt man gör i handboll. Det är bara att fortsätta. Vad skulle jag säga mer? Och det är 2 utvisningar också noterat. Är det jobbigt eller? Nej, jag vet inte. Det är som vanligt. Man drabbas ibland av utvisningar. Idag är jag som har fått dem i vårt lag. Det är
Det kommer att reduceras ut i båda lagen. Så är du mer försiktig nu då i andra halvlek? Nej, verkligen inte. Det är inget som händer med spel, utan jag kommer att fortsätta som vanligt. Vad tror du Rustan kommer orda om i omklädningsrummet då? Jag tror att han kommer att säga att vi måste vara betydligt bättre än vad vi var första i halvleken. Ja, precis. Tack så länge. Tack så mycket. Kronbäcken alltså som är med sitt Sävehof under läge. Halvleken. Viktig spelare i Redaslid är Lars Bernhardsson, lagkapten och allt. Och kanske lite pappa också i laget till detta unga gäng. Då. Vad säger du om första 30 idag? Nej, det är resultatet är väldigt bra. Kämpar oss lite som utom alla på matchen här efter uppehållet. Och utom målen så åker det bra. Vilken bra start på matchen och hade en femmålsledning rätt långt in i halvleken. Sen så kom Sävehof tillbaka och det svänger lite fram och tillbaka för ibland. Varför är det så? Nej, alltså de ser bara för tunga möten. De har två uppställningar och vi har kanske en och en halv. Vad ni säger, vi går runt och deras anfallsspel. Vi får jobba väldigt fort för de kommer att tempoväxla med tunga satsningar. Och både Stenbäcken, Falle och Jakobsson är riktigt tunga när de kommer. Hur är det med Redaslids tålamod? Ja, tålamod, det varierar. när vi har tålamod kommer oftast till bra lägen. Och ibland när vi blir trötta, då drar några kvällar. Man blir trött och tappar man koncentrationen så blir det dåliga spelare. Okej, vi får in och vila nu då och klappa gubbarna. Jajamän. Tack så mycket Lars Andersson. Lagkaptenen i Redaslid. Per hemmaledning är det. Ja, jag tycker RIK har en jättebra start. Klart svagare mellan. Dels har en bra timeout och en riktigt bra finish i den första halvlek och leder rättmätigt. Sävehof tycker jag ser lite trögt ut. Bör höja tempo och trycka på mycket mer och hamnar också lite för isärdraget. Statistiken här, kan vi kommentera målsräddningarna i skörden Sävehof fått underläge då? Ja, men det är väl också så att RIK har haft bra mycket mer skott på mål. I övrigt så skjuter RIK mer från 9 meter än vad Sävehof har. Sävehof har däremot missat en hel del från 9 meter. Johan Jakobsson har haft en, i alla fall 3-4 lägen till som han definitivt ska göra mål på med tackarna kapaciteterna. Men intressant läge för Redaslid då som har ledningen här mot favoriten Sävehof. Att behålla den och vara stark i 30 minuter till, alltså hur är den känslan? Ja, det får vi väl se. Det är klart att Sävehof kanske har en större tyngd och en större bredd i laget. Men på det sättet som han avslutade, kom tillbaka in, gjorde sina byten, fick in lite nya spelare, så såg man ju väldigt fräscha ut i slutet första. Det som kan bli problem kanske, det är att man måste rätta till, det är deras problem på vänsterförsvaret då. Där har man lite problem mot främst Johan Jakobsson riktigt. Duellen har vi också förstås, Andersson mot Fahlgren som vi på förhand plockar ut som en match i matchen. Där vi ser att Andersson är väldigt bra i fint. Ja, Fahlgren har inte sett speciellt mycket av här i första halvlek. Andersson har ju med sitt mod, både han och Hannes, gått rakt på mål och skapat en hel del genom det. Drar på sig en del utvisningar på sig själv och ett par inspel och tar ju för sig riktigt, riktigt bra. Sen blir det lite hipp som happ ibland, men har ju en härligt mod att gå på målet. Ja, verkligen mod. Ändå möter han rätt stora, starka killar där i mitten och blir låst ibland, men han kör vidare då. Ja, men det ska också passa honom, som vi ser på den situationen här, när Jesper Nilsson får på hälarna och Johan Jakobsson inte hjälper till. Alltså att möta stora försvarare är jobbigt om de står tätt. Men glider de isär och står defensivt, så är det perfekt för en sån spelartyp som Arnesson och även då Hannes. Nu ska vi snacka mer om unga Redaslid. Vi gör det med vår gäst idag, Dennis Sanders. Han står här vid och lyssnar lite. Kom lite närmare här så får du vara med i vår gemenskap. Du är nya ledningar i matchen. Du är med lite på bänken här och tugga lite också. Är du nöjd? Ja, relativt nöjd. Det är när vi går ner i tempo som de kommer i kapp. Vi måste spela med fart, annars så är Sävehof ett riktigt sådant. Ungdomsansvarig som du är i Redaslid så ser du återigen att ni får fram många duktiga juniorer. Vad är nyckeln till att Redaslid lyckas så bra med detta? Ja, vi har ju jobbat i många år nu, i 15 år ungefär, och vi har jobbat på att försöka skapa en bas för den verksamheten. Och vi har lärt oss en massa misstag och vi har haft en kontinuitet i det vi håller på med. Och vi har väldigt duktiga ledare både på A-pojkar och juniorer som lär killarna framförallt att träna.
och vi bygger det individuellt på spelarna, så vi bygger inte lag för att vinna pojk-SM och JSM, utan vi bygger spelare för A-lag. Emellanåt så vinner man ändå på grund av att man har för bra individuella spelare, men det är bara en bonus. Konkret då, finns det någon modell som ni använder, någon sorts läroplan som genomsyrar verksamheten? Ja, vi har ju då ett samarbete nu med Aspel och idrottsgymnasium där vi står som ansvariga på killsidan. Sen har vi ju Rikshandbollsgymnasium i Göteborg också, som vi har haft ett samarbete med alla år i stort sett. Där vi får killar från hela Sverige som kommer till oss när de har suttit in på gymnasiet. Så. Vad betyder det? Riksidrottsgymnasiet? Ja, Riksidrottsgymnasiet, Aspel och idrottsgymnasium. Det är ju en förutsättning för att vi ska kunna bedriva den verksamheten. Och då har vi killar som flyttar från hela landet och flyttar hit, och de flyttar till Söderhov eller RF eller vad det nu blir, och de har ju en morot att bli bra. Och det är den drivkraften, och tar ju dem med sig in i träningen, om man säger. Så att de har ju bestämt sig. De har ju nästan ett yrkesval idag när de är 16 och söker på handelsen. Per, vad känner du när du ska prata om det här? Ja, men det här är ju någonting som har pågått i en massa år, och RF har ju lyckats med det. Sen tror jag bara att man ser att det blommar ut ordentligt nu på grund av att man inte har de rutinerade spelarna som man kanske haft tidigare, eller man kanske tappar under långt, men det försvinner många rutinerade. Då ser man att det finns en naturlig påfyllning, och det är klart att de som kommer upp här, oavsett om de är 16, 17, 18, 19 år, att de vill ta chansen och få en jättechans att spela i elitserien, och de tar den verkligen. Ja, men det finns ju fler klubbar i stan, alltså det är väl, är det fyra stycken lag som har gått till slutspel här för herrarna? Det är junior-SM. Junior-SM, Önnered, Heid, Sävehof och ni. Är det någon konkurrens insemellan? Ja, givetvis. Sävehof och vi ser vi som våra stora konkurrent, givetvis. Vi har varit före dem i många år, och nu ligger vi snäppet efter dem när det gäller A-lagshandboll, och nu är det bra att ta ikapp det de ligger före oss nu. Så det, men jag måste säga det också när det gäller det här med utbildningen. Vi har hela tiden haft äldre spelare som har burit det i de här 15 åren. Vi har alltid haft väldigt bra individer som har talat om för de yngre vad som krävs och sånt. Idag är det Lasse Bernhardsson och Fredrik Pettersson som gör ett fantastiskt arbete, och även Björn Iverland då, som talar om för de yngre vad som krävs för att nå den här nivån. Om vi tittar på den listan som vi har med dagens juniorer, om vi säger så, i laget idag, så är det ju ganska många av dem som stort ansvar. Finns det någon risk med att de får komma in i hetluften så pass tidigt som de får? Absolut. Vi vill ju inte gärna att det ska se ut så här. Vi hade ju nöjt oss om två hade varit med, men nu är det ju som det är, och de gör ju det fantastiskt bra, och då finns ingen anledning att titta på hur gamla de är, utan platsar de så spelar de. Och det spelar ingen roll om vi har 20-30 klubbar i truppen som spelar dem, och de är tillräckligt bra. Men Per, nu säger jag till dig, för att lyssna på den här, säger att Rebels Liv blir ett farmalag framöver. De kommer dela ut spelare till Sävehof och till de andra stora rika klubbarna runt om i landet, och kanske utan också, och får ingenting av det själv. Det är väl ett scenario som är väl tänkt på, men det är ju ett scenario som ingen vill se egentligen. Det är klart att man vill se att RIK fortsätter sina jobb med de här spelarna, plus att man kan få ordning på saker och ting som har stötts och blött, som givetvis ekonomin, så att det kan gå tillbaka ett steg kanske, där det inte behöver vara 7-8 juniorer med varje match, men det kan vara en 3-4. Det är klart att det scenariot vill ju alla se till. Dennis, ja. Vad säger du om det? Ja, nej, jag hoppas ju verkligen att vi försöker lösa det vi har ansvar för, och det är handbollsbiten, och sen finns det andra människor i föreningen som ska jobba med det ekonomiska, så vi kan ju bara göra det vi kan. Okej, Dennis, tack för att du tittade förbi. Ja, lycka till framöver, inte minst med JS, men det är 6-8 match. Ja, det är något sånt. Tack, Dennis. Tack så mycket. Hörrni, VM var ju som en liten paus här i elithandbollen för herrarna, och även stopp då för den internationella handbollen när det gäller Champions League och så. Men i helgen var det omstart i det, och trots att Hammarby inte är kvar och spelar som lag, så finns det fortfarande svensk intresse kvar i Champions League med massvis med spelare där ute i de olika lagen. Bland annat är det 11 stycken spelare som har sina rötter från Rebels Liv också. Ströms Hamburg leder grupp 1. Thomas Svenssons Kåtan har fortfarande chansen att ta sig vidare, medan Magnus Andersson tränade FC Köpenhamn har det tufft. I grupp 3 hade Flensburg en svår bortamatch mot Montpellier. Oskar Kalén slarvar, och bäste franske målskytten Gigon gör ett av sina 8 mål. Oskar Kalén själv, ja, nummer 6. Det blev till slut 4 mål. Men fransk seger med 31-25 blev det ändå, och Montpellier har ju 3 färska världsmästare i laget. Den andra grupp 3-matchen mellan ungerska Vespren och spanska Ademar handlar mycket om mordet på Vesprens Marian Kosma. Jätten Kosma, 211 cm lång och rumänsk landslagsman.
knivmördades av kriminella för en dryg vecka sedan. Klubben och lagkamraterna gjorde allt för att hedra Marianne Korsma och det blev en tårfylld ungersk tvåmålsseger. Vesperen leder därmed grupp 3 där svensklaget Flensburg är sist. Spansk toppmöte i grupp 4, Barcelona mot Ciudad Real. Ciudads Olafur Stefansson i elegant samarbete med Jonas Kjellman. Det var oavgjort, 13-13 i paus. Men bland annat genom Jonas Kjellmans 6 mål totalt så lyckades Ciudad slå Barcelona med 38-28. Slutligen massor med svensk mål när danska GG Svenborg tog in tyska Kiel. Olof Ask inne på linjen till exempel. 6 mål av honom. Men många svenskar också i Kiel. Kim Andersson till exempel. 5 mål för Kim Andersson. Och inne på linjen världsspelaren Marcus Alm som tyvärr inte var med i VM. 8 mål för Marcus Alm. Lika många som georgisk snabbe kontringsspelare och kantspelare Fredrik Petersen. 8 mål även om honom. 13-19 i halvtid och Karabatic som ni ser där bara gjorde bara 3 mål. Det var på att han blev skadad. Mycket snack om att han vill flytta till Kiels konkurrent Reinecker Löwen nästa säsong. Här har vi Marcus Alm samarbete med kaptenen Stefan Lövgren. 6 mål för Lövgren i den här matchen. Och avslutar svensk kavalkaden här. Christian Meijer, 5 mål av honom. Men klar seger för Kiel, 43-31. Vi ser att Ciudad Real leder före Kiel. Och sensationellt nog Barcelona utan poäng. Kändes lite igång igen alltså, det gillar du Per? Ja, jag gillar den internationella utblicken. Stod och stirrade här på bilden. Ja, det har jag sett det. Du, vem vinner? Ja, alltså en Kiel, Ciudad Real i final kan nog bara stoppa så att de får möta sin semifinal som man tror att kanske kan. Så, ja. Kort på också, Hammarby är ju i kuppen i kuppen och möter Schaffenhausen från Schweiz. De förlorar första matchen i tur nu på lördag, hur går det? Ja, fick en svår lottning där, det tror jag de inte reder än. Klippar upp till Råge igen. Ja, det var väldigt snabbt. Upp till Råge igen. Vi ska orda med Rustan Lundbäck också, tränare i Sävehof. Om underläget Rustan inför andra halvlek här, hur ser du på det? RK var bra och det är ingenting som har stämt för oss. 17 insläpp, va? Ja, det är ingenting. Varken bakåt eller framåt. Så det är dåligt anfallsspel som också bäddar för att det blir 17 bakåt. Så. Vilka ord fick du ta till här nu då i pausen så vi ska vända upp här? Nej, men jag tror det är så mycket underskattning, snarare kanske överskattning av oss själva. Jag har haft lite problem nu sista tiden, så vi får jobba det här och det är frågan om man ska byta folk eller om då skjuter man kanske upp problemet också lite in i nästa eller om vi ska försöka jobba och hitta rätt knappar och trycka på. Vi försöker så gott vi kan, men man hamnar i period ibland och ingenting stämmer. Det är så tråkigt. Vad vänder ni då? För då känns det ännu mer nog att vi, det är bara jobba och vara ödmjuk uppgiften och kämpa. Så hoppas jag verkligen att vi kan ändra oss. Men bra, tack så mycket. Ja, jag ser att Sävehof här är svart, har bytt målvakt. Och nu har de satt in Reidar Gudmundsson. 70 landskamper för Island. OS-silvermedaljören från augusti. Han är 2 meter lång. Han väger 100 kilo. Det är ingen liten kille där, Reidar Gudmundsson. Nej, det är... Och tänk att ha honom på bänken i hela första halvlek. Ja, de har ju ett bra målvaktstall där. Det är första som har fått mest under säsongen. Men det är en god inhoppare på något sätt. Ja, jag tror att han blir mer en sån när det närmar sig slutspel. Då kommer nog Gudmundsson stå betydligt fler minuter. Ja, jag tittar ut över Sävehof och ser inga ändringar. Det som Rustan snackade om, att man kanske skulle byta folk eller trycka på rätt knapp. Det verkar som att han väljer det senare då, att trycka på rätt knapp och se om man har lyckats med det i pausen. Här är Jakobsson, där är Fahlgren. Som ännu inte prickar målet. Patrik Fahlgren. Mållös. Det är nästan så jag kan vara nästan likadan. För att Fahlgren brukar inte vara så dålig. Nej, målet kan du ju vara. Nej, lite trögt och får inte riktigt tajming att något inspel och sådär. Men lite
som att han går och väntar på slutspel, måste jag säga. Bra spelat. Ja, klickar stolpen Weinos där, tyvärr, för det var bra spel. Ja, mycket bra spelat och använder hela banan för ett kanonläge, Weinos. Här är frågan då, Jakobsson. Nu är de lite aggressivare, RIKs försvarsspelare. Och det är förstås Karlgren som hittar Fritsson. Ja, räddar han sig ur den situationen. Väldigt bra Karlgren att hitta ett utgångsläge där. Och Rustan Lundbäck tränar så och han går ner på bänken och försöker väcka det sina. Iveland tar avslutet och räddar Gunnarsson. Med bra hjälp av försvarsspelet. Fahlgren. Johan Jakobsson. Till Jonathan Stenbäck till Fahlgren. De fastnar. Bra gjort av Weinos där som går högt upp. Skär av för Fahlgren. Ut med Jesper Nilsen och in med Erik Fritsson i Sevehof. Stenbäcken, Fahlgren, Jakobsson. Det finns inget lag i Sverige som har bättre linjesuppställning här. Nej, på pappret finns det ju inte det. Han har lite otur, målbacken inte höga sig av. Och jag tror att de kommer att ställa upp så här i andra halvlek. Jag tror att de kommer att höja tempot och få lite mer tryck i sitt spel som de tycker de har saknat sällan. Och det kommer nog bli säkert. Jag tror att de inte är nöjda med den här första 30 minuterna. Bernhardsson till Hansson, Iveland, väntar avslut av Bernhardsson in till Almir Suljevic. Nej, det har ju definitivt tagit med sig det försvarsspelet som de avslutade första halvlek med in i andra halvlek. Och har ett par, tre riktigt bra öppningar direkt där i första halvlek och skapar bra målchans. Stenbäcken fastnar hos Iveland. Iveland står bra bak. Fahlgren, Jakobsson. Det är lite för mycket det triangelspelet där när Fahlgren attackerar, Jakobsson kommer och Fritsson finns bakom. Det blir alltså ett enormt tryck på vänsterförsvaret också. Och det gör att Bernhardsson inte orkar komma upp och ta ordentlig höjd. Det finns så mycket andra spelare som springer i all situation. Nu har Jakobsson bäst i målskytt i matchen med sina fem mål totalt. Bernhardsson hittar rätt! 19-17. Kvittar han det målet direkt mot Jakobsson. Jag ser att Rustan Lundbäck inte är speciellt nöjd med Gudmundssons målvaktsspel. Ja, jag ska inte skylla bara på Gudmundsson kanske. Det är försvarsspelare framför Gudmundsson. Fahlgren. Nej, på den sidan är det mera stängt. Det är ju framförallt Björn Iveland som är jätteduktig. Och hjälper till lite här och var. Bra gjort av Bernhardsson där och inte dra på sig straff. Här är han också inne och säkrar och lämnar sin position för att kliva in och hjälpa. Fahlgren. Stenbäcken, armen kommer upp. Bra försvar. Och så slarvig passning. Samlat och bra försvarsklar. Arnesson. Bra passning. Suljevic också. I övermod kanske så sätter han den för tidigt i golvet. Ja, syn vad som fin passning av Arnesson. Fritsson. Fahlgren. Lugna ner. En bra räddning där. Och det är Körberg. Så hettar det till lite grann. Det skulle vara i... I derby, va? Hörberg tycker ju då, kan jag tänka mig, utan att höra vad han säger, att Stenbäcken skjuter efter signal och så blir lite gruff på det och så ska Robert Johansson in där och så är det lite annat. Och det var väl det som följde, men det är ingen fara. Vi sällan ner i handboll och det är ju skönt. Erik Hörberg. Och Petter Hansson som började första 20, men sen har Hörberg fått förtroendet. Jakobsson.
och utvisning säger domaren på Bernhardsson. Alltså, de har ju svårt att hitta nivån på det, RIK-spelarna här. Är det klart att Bernhardsson har ett utskott och han ska komma upp och då kommer han lite för tidigt och kommer lite för snett in i den situationen. Och då drar han på sig en 2-minutsutvisning. För det är där det stora orosmomentet är, det är att man inte riktigt mäktar med den sidan där. Försöker man hitta modeller för att lösa det och här är han lite för ivrig Bernhardsson. Då spelar de med två linjespelare. Ja, vi får ju söka ett inspel framförallt till att tro till Fritzson. Alexander Stenbäcken inne på 9 meter. Kommer till Jesper Nilsen och så räddar han Hörberg. Han backar ända in på linjen och tar den. Det var strångt gjort. Använder ju ofta det spelet sen då, men lägger in 2 linjespelare som ligger farlig och vänder och vrider och till slut så brukar de nästan varje gång hitta ett inspelsteg trots att alla motståndare vet om. Nu kan man ju undra om det är ett överbetyg till dem eller ett underbetyg till dem som står i försvar. Arnesson går runt och går under och tar sig fram. Och där kommer vi se här. Ja, det är lite... Fintigt, vad är det? Vilken lön. Kom armen upp, då måste avslut komma. Bra gjort! Och en härlig fint! Rickard Lund! Han är väl kanske inte mest känd för de bländade tekniker, men här lurar han bort 3 man på en satsning. En klassisk gubbafint, Roger. Det är vackert. Jesper Nilsen och så räddar han igen Hörberg. Så är det en ny utvisning. Nu är Linus Arnesson som åker ut. Och nu har han fått 2 utvisningar i rad här. Hemmalaget är det. Det är ju det man kommer på fel sida som försvarare mot stora linjespelare. Som vi ser, här är han färdig. Här ska jag egentligen bara släppa honom. För att här kan han inte vinna någonting i den här situationen. Det är alltid en stor chans när Linus lägger sig in att man grappar av och det blir som en frivändning. Tobias Johansson skjuter straffen i mål. Ja, nu är det tungt för RIK, för nu har de alltså bara 4 utespelare. I och för sig så är det minst jättelänge kvar på första utvisningen, sen är det 20 sekunder bara. Men mot Serov, solklar ledare av elitserien, så har inte RIK råd att ta utvisningar på det sättet som laget har gjort senaste 3 minuter. Nej, inte den typen av utvisning i alla fall, den är onödig. Rikard Lönn till Iveland. Ta en frikast. Han gör mål istället. Björn Iveland har ju aldrig sett så här bra, måste jag säga. Han tar ju ett oerhört ansvar, framförallt vill jag säga, i defensiven. Där har han varit som allra bäst. Och dessutom så är han så bra framåt. Du har gjort 5 mål framåt. Ja. Tobias Johansson. Men det är ju så att säga, Roger, det är ju lätt att se att han gör mål och så vill han satsa. Men bakom som han har klart för sig, att han har haft fullständig kontroll på den sidan. Och det är jag mest imponerad att han får så bra bakom. Han spelar med ett bra självförtroende, så mycket mandat, har så många patroner och sådär och skjuta. Många poletter och det gör han ju också, det är han ju tvungen att göra. Och han gör det bra. Fortfarande 45 sekunder kvar på utvisning här i K. Tung period för laget här förstås. Rickard Lönn till Bernhardsson. Som Alexander Stenbäcken tar hand om. Och Rustan Lundbäck manar på att försöka väcka sina intressade svartklädda spelare. Bernhardsson till Rickard Lönn. Kommer en ny fint. Han borde ha frikast i alla fall. Det poppar också. Ja, det är ett jättefint attackspel här. En och två killar mindre. Bra löpningar och går hela tiden rätt in i situationerna. Bernhardsson till Iveland och Ungersson är tuff. Ja, han är tuff. Men det är också, det blir ju sådana här dueller med tanke på att RIK nu kör ju så hårt på. Då måste de matcha upp det här hårt. Annars så blir de överkörda i duellerna. Det är tufft den duellen och det är... Ja. Möjligt en del utvisning, tycker jag ändå är ganska tuff och fär. 2 spelare som satsar allt på att göra och stoppa situationen. Armen uppe ser ni, måste avslut komma. Räddar Gudmundsson. Hinner de en tid innan RIK kommer in? RIK kommer in. RIK fulltaligt och har kommit ur och kravlat sig ur den där situationen. Ja, inte bara kravlat, det har spelat väldigt, väldigt bra tycker jag. Spelade sig verkligen ur den utvisningen. Ett frejdigt anpassning. Härliga additiv.
Emil Berggren in i vänster position med Patrik Fagen och Johan Jakobsson. Och Jonathan Stenbäcken vilar lite grann. Här är Jakobsson. Rickard Lönn ut och stöter. Fahlgren. Ja, är han med Hörberg och även bra försvarsspelare Rickard Lönn tycker jag, nummer 5. Som nu springer och byter och in med Linus Arnesson. Bernhardsson till Arnesson. Sugevic. Ja, Armin Sugevic har varit bra idag. Han har gjort det otroligt bra för den här timeouten som RIK tog i slutet av första halvlek. Sen så är Arnesson bra för det här att spela väldigt tätt på försvararen och ändå få in bollen. Han har gjort en 3-4 gånger under matchen. Linus Arnesson, Armin Sugevic. Är det nästa duo jämfört Fahlgren-Fritsson? Ja, hoppas det. Hittar varann jättebra. Nu matchar om nummer 13, Marcus Tobiasson i Sverhoff. Blir offensiv foul när Berggren går in för ut, tycker domaren. Lite individuellt spel av Berggren i den situationen. Arnesson. Bernhardsson lugnar ner. Ja, det de verkligen har lyckats med RIK tycker jag, det är att sätta alltså, treorna ur balans i Sverhoff. Nu har man bytt ut Stenbäcken, men man gjorde väldigt mycket attacker på deras treor och de är stora och starka och så, men då får man en sidled så hänger de inte riktigt med. Nu har man bytt in Berger som trea istället. Bernhardsson till Arnesson till Iveland. Bernhardsson som flyttas med sig. Men man ser ändå här att när stjärnan Patrik Fagen inte får spelhumör riktigt, då finns ingen given kandidat som kliver in än så länge i Sävehof, tycker jag. Nu tänker jag slutspel. Ja, nej, just nu har det inte gjort det. Jag tycker att deras anfallsspel går väldigt mycket upp och ner. Och det är klart att med en bättre spelförare, eller för dagen en bättre spelförare. Linus Arnesson gör sitt tredje. Och det är återigen ett samarbete med Arnesson och Sullivits. Man väljer väldigt dåligt här, både Nilsen och Berggren på treorna, och där Sundhjulet ligger hela tiden bakom och skapar en oro att inte avtal på två spelare. Det är lika mycket samarbete det som det har varit ett inspel. Johan Jakobsson var bättre ute. Och så skjuter Fritsson över! De är inte riktigt vad man säger på hugget, de här Fritsson och Fahlgren. Det är ju egentligen deras två superstjärnor, men lite på att de kommer betydligt mer taggade till slutspel. Sitter nästan för att grunna på om, ja, man får säga så, men jag säger ändå att Sävehof vill ha med RIK till slutspel, för det är en ganska bra resa om derby. Ja. Det verkar inte finnas någon som att vi ska verkligen vinna den här matchen med Sävehof mentalitet. Nej, men jag tror ändå att det är så pass viktigt för dem att vinna i derby och så vidare, att de tycker att de är bäst i den här serien och som de har varit just nu. Andersson! Ja, den här killen har ju verkligen klivit fram. Linus Arnesson. Om RIK hade problem på sitt vänsterförsvar i stora delar av matchen, så har ju Arnesson här i och fler, med fler fullständigt polariserat sen år 3 så här långt i andra halvlek. Spelar ut precis hela risken. Hoppskott avstämt. Ibland kommer in och härjar. Inspel för Sundhjulet. Och här har de också nu RIK bättre höjd. Johan Jakobsson går idag. Härlig räddning av Hörberg. Och Jakobsson skott. För många steg går sig domarna av på. Kontring. Härlig speed upp. På resultat även från Trelleborg. 24-19 här. 24-19 i Trelleborg. Emil Berggren åker ut 2 minuter. För att han tog bollen med foten medvetet, och det får vi inte göra. Ja, vad säger du om Trelleborg här? 24-19 mot Luger. Ja. Det är lika påminner om den här matchen lite grann. Luger ska ju vara klart efter laget. Ja, det ska de vara. Nu har ju båda lagarna lite skadeproblem, och definitivt är ju dock så att Trelleborg har de största problemen med skador. Så att det är så lite överraskande. Men de har ju stora duktiga Trelleborg efter en usel start. Bernhardsson till Iveland. Bernhardsson. Där ville hela Sävehofs bänk ha utvisning. För offensiv foul fick det inte. Och så täcker nästa Sävehofs spelare med foten.
Och då vill RIK ha utvisning. Men vi vill inte ha Christer Andersson. Domaren från Trelleborg. Armen kom upp. Nu måste Arthur komma här. Bernhardsson. Då täcker Jesper Nilsen bra där. Och då är Fredrik Pettersson ganska smart. Han låter bollen bara gå över linjen. Iveland. Så. Vilket underskott han har den här tonåringen. Man kan ju säga att han verkligen har spelat in sig i den här matchen och går ju, gör ju enormt bra saker just nu. Okej, det är en spelare mer, men en sån glödig spelare kan man inte släppa i de lägena just nu, för det gör han bra. Jag hoppas verkligen att Göteborgspubliken inser vilka talanger. Om man håller på RIK, så gå hit och titta på dem och stötta ert lag nu. De behöver alla pengar de kan få och även sponsorer. Det är dags att öppna kassakistan lite grann nu. Hjälpa RIK. Det här har, de har ett fantastiskt lag på gång, RIK, med dessa tonåringar. Titta bara! Titta bara! Nu åker Vejnos ut 2 minuter. Men det är underbart här att skåda. Det är kampmoralen, kampen. Det är en fruktansvärt bra moral och det är ju en superstart här i andra halvlek. Bra försvarsspel, bra målvaktsspel, bra tryck i grejerna och kryddat om en del individuella prestationer av framförallt Arnesson men även av Iveland och med flera. Spelar ju med ett grymt gött självförtroende just nu. Stenbäcken till Karlgren. Fastan hos Linus Arnesson. Jag spelar mest runt bara tycker jag ser lov. Ingen som vågar gå rakt in på djupet och avslut. Patrik Karlgren flyttar alldeles för mycket boll. Måste ta mycket mer ansvar. Både djupledsspel på attacker på genombrott och försöka komma till bättre skottläge. Nej, jag kan inte nog poängtera det. Att det här laget, RIK, det ska man bara gå in och titta på. Alltså, jag hoppas att ni gör det. Fredrik Pettersson! Och det är 26-19. Karlgrens första mål kommer alltså i spelminut 47. Här kommer han med bra fart och med bra tryck. Rakt på mål. Och bra koll på försvararen ska ta vägen. Det är det som krävs just nu. Intressant försvarsspelare som ser ihop nu. Ja, de prövar väl lite här 6-5 då. Sedan om det är också försvarsspel som de använt i ett par år i perioder ibland i matcherna. Så kallat 3-3 eller nästan man-man press. Iveland Tornesson. Försöker knorra mellan Bille och Gudmundsson. Men det är han lite för rutinerad för att gå på. Tobiasson till Karlgren. Ut till Robert Johansson. Som kan knorra. Men samtidigt har klart för oss att det är långt kvar av matchen. Och Sävehof har underpresterat. Under en lång period nu är det RIK tycker jag har överpresterat. Det har alltså spelat på maximalt. Och den här matchen går nog jämnt skulle jag tro. Hela vägen in. Det får vi hoppas. Det ska bli jämnt och spännande. Ska det vara i handboll? Det är Iveland. Vilka satsningar. Det är 2 minuter. Utvisning på 13 Marcus Tobiasson. Det är ju svårt också att möta spelare som Iveland och med flera här som är så tuffa nu. De går rakt på och de tvekar inte. De binder upp 2-3 spelare med varje satsning. Det är tufft att spela offensivt. Jag ser att Johan Eklund och Magnus Islander, de plockar om bland sina juniorbänken. Nu ska du in, nu får du sätta dig. Det är väl kortsatt. Ja, de har ju haft det som idé. De spelar ju med mycket folk och det innebär att man får många delaktiga. Och många vet att de blir viktiga i perioder och matcherna. Att man inte bara åker ut, utan de kommer också in igen. Persson till Arnesson. Där var Alexander Stenbäcken i vägen. Henrik Åhnbrink som vänster sexa och Fredrik Pettersson som höger sexa och Fredrik gör 27-20. Den passningen vill ju både Ungersson och Robert Johansson ha, men då får de också kunna hantera det utspelet. Men när man står en sån stenhåll med tumskruv så är den svår att besegra.
Robert Johansson gjorde illa, så att säga. Han haltar ut till bänken och lägger sig och blir behandlad. Någonting skedde med vänstersexan Robert Johansson i Sebo. In då med Stefan Albertsson på vänstersex position. Inte Stefan. Nu tror jag att du tittar på mig. Ja. Det är pappa. Göta Wallberg. Ja. Tobias. Vad länge sedan Stefan var så bra. Ja, han har varit så bra när han kom till så. Han gör ett väldigt bra jobb i sig. Ja, det gör han. Dock inte med klar. Tobias Albertsson. Spelar vänsterrätta och vänstersexan. Robert är skadad. Bernhardsson. Tar bollen på foten på Johan Jakobsson. Som omedelbart erkänner. Sportsligt. Bernhardsson, Linus Andersson och Björn Iveland på 9 meter. Där kommer Iveland. Straffkast. Och ny tvåa, Tobias Albrektsson. Nu har jag lärt mig säga hans namn. Ja, Tobias Albrektsson kommer så tätt. En sån bra, tung satsning av Bernhardsson. Bra passning. Iveland kommer perfekt i steget och 2 steg kvar in. Och där är, kan man säga, både Ungersson och Albrektsson var mer försenade in i den situationen. Andreas Veinos har skjutit en straff i matchen. Då gjorde han mål. Ny målvakt. Det struntar Andreas i. Det är 28-29. Jag måste säga att jag har sett Reidar Gudmundsson betydligt vassare och bättre också. 2 kanonmålvakter. Forsberg var bra i första. Men Gudmundsson har en bit kvar till, ska vi säga, sin storform som han visade för Island i olympiska spelen till exempel. Ja, man kan också säga att RDK har lyckats bättre med sitt byte. Hörberg gör det jättebra här sedan han kom in. Och Petter Hansson blir skapligt. Emil Berggren, så räddar Hörberg igen. Jodå! Erik Hörberg alldeles briljant. Jag ser också att Trelleborg Lugi, 8 minuter kvar. 30-20! Hörberg upp till nästan 40% som målvaktsräddning. Ja, det är, men idrott som det ska vara. Man kan aldrig tala om hur det går på förhand. Ånbrink! Med förnamnet Henrik hittar rätt. Lasse Bernhardsson gör en helt enastående saker där just nu. Bra block också där Hörberg har på det enkelt, men det ska inte gå igenom som går på repris. Ja, det verkar som om Sevehof byter målvakt igen, Gudmundsson. Ja, jag vill knappt läsa upp hans räddningsstatistik, men det kan vara många procent in istället för Forsberg igen då. Någonting måste göras. Det börjar närma sig slutspel. Rustan Lundbäck måste väcka sina spelare. Men det är klart, du sitter och bara bedömer efter en match. Sevehof har ju varit väldigt förvånad. Så här långt. Så här långt. Ja, så här långt. De var bara in. Och idag var inte alla tomtar hemma. Idag har de inte varit på tårna samtidigt som RIK spelar ju någon form av handboll här som är ju, det är ju maximal som vad de kollar på resurser. Det kan man konstatera, det gör ju inte Sevehof idag. Det tar ju inte ut udden av RIK prestation, så absolut. Patrik Fagen reducerar. Och lite lam, så det var lite av det du såg i första hand. Lite grunt försvarsspel. Ska få en fråga av Yngve här som har varit ledare och jobbat med handboll i 36 år. Varför har man inte 3-poängssystem i handboll, säger han? Jag vet inte varför man skulle ha det, i och med att procentuella på kryss är ju så pass liten så att det spelar ju ingen roll. Fotboll och hockey är ju krysschansen mycket större. Svar från Per Johansson. Det är svårt att backa hem i handboll och spela på kryss. Ja. Och ni skickar in frågor till handbollsnabla.svd.se. Robban undrar vilka du tror åker ur elitserien. Blir det Tumba, Ystad eller Robban? Ja. Vad enkelt svart. Vi ser på Iveland. Ah, han är ju grym i den här matchen, Björn Iveland. Grym med ordet. Hans sjätte mål. Det som jag tycker är härligt här med det här gänget. Man trodde kanske de skulle hänga lite med och inte orka riktigt. Men de går ju bara på, de fortsätter gå på. Och vi har ändå spelat 22 minuter och 30 är i andra halvlek, så att blir de nu trötta i slutet så skulle de kunna ta hem det här på ren, om man får säga det, jävla vilja i slutet. Så att, ja, ni ser så de slarvar sig åt där. Det är inte bra. Vi har en Kristianstadsbor som undrar om IFK Kristianstad på väg upp i elitserien. Har de där att göra? Framförallt så har de en underbar publik och kommer att dra fulla hus i stort sett varje gång. Bara det skulle
stimulera till svensk handbolls- och elitseriens fortsättning. Ja, det tror jag de har en historik också. Härligt. Ja, nu såg ni igen då Stevehovs, ska vi kalla det för man-man-försvar. Och där blev de lite störda RIK-spelarna i alla fall. Karlgren. Till Tobias Albertsson. Nej, inte över mållinjen. Han kommer bra ut, Hörberg läser den situationen bra. Albertsson får inte så mycket yta att skjuta på. Hittar i för sig ytan, men det är skjutigt. Johan Brink. Ingeland. Tas hårt av Marcus Tobiasson, men inte hårdare än att det blir ett frikast. Du, en före detta domare Christer Broman har skrivit in till oss och undrar om Styrmefaul internationellt och i Sverige. Är det inte så att svenska spelare lite fegare oftast använder händer och armar för att skydda sig själva, men att man internationellt vågar ta en Styrmefaul, skriver han. Min uppfattning är det att i Sverige så premierar man sämre försvarsspelare. Det vill säga det är lättare att försvara sig i Sverige. Internationellt tycker jag att andra hållet. Tycker åt andra hållet att det blåser för mycket straffar. I min sanning är att man hittar en medelväg mellan de här två olika bedömningar som definitivt i det här fallet har helt. För det så straffas ju svenska lag som kommer ut i internationellt. Så är det också det som svenska lag ofta har svårt för, den bedömningen som är då. Men jag tycker man för, det är för förlåtande här i elitserien. Det är för lite. Ja, det primerar på sämre försvar. Då ska vi lyssna på Rustan Lundbäck som har tagit hem allt för sitt CDH. Vi tar på denna sida, på Bernhardsson där hela tiden, så startar de. Och så har du två där borta. Ja. Du är ett där borta. Fritsson etta här. Och så har vi Läckis och Jumban. Du får ha... Okej. Okay. Det är 7 minuter nu, Gubba. Fan, andra, trycka på knappen. Tackar. Så försöker du ligga på att backa dem ner igen, så kommer du med igång. Eller så? Ja, då är det bara leverera då, fast då har han ju 10 meter på varje sida. Bakåt, även koncentrerat, men de kommer komma knappt och hålla ut. Höj. Inga jävla dumma grejer, utan bara jobba som vi ska göra. Titta på det. Jag måste ju tillstå att det är två väldigt lugna coacher i förmedlandet av timeout-snacket. Sen var nog någon grej på gång här bakåt, någon sista chansen. Lite så snabb avslut framåt, lite panikförsvar bakåt för att pressa här lite. Det är deras chans. Vi ska se vad det blir. Johan Jakobssons sjätte mål. Där kom man upp väldigt bra och... RIK hängde inte med försvarsmässigt en gång. En sned 5-1 som det försvarsmässigt kallas. Man ligger och mycket skära av RIKs vänstra anfallssida. Bernhardsson och Ivarland går då till anfall på högersidan istället. Och Ungersson tar hand om Ivarland. Här var det nära en utvisning, kan jag tro, för Ungersson hade armarna ändå upp i ansiktet där. Han kommer rätt. Ivarland mot Ungersson igen då. Bernhardsson tar avslut och räddar Forsberg. Jakobsson till Ungersson. Johan Jakobsson. Det där är hans styrka. Ja, det har han visat i svenska landslaget också. Där kommer han med den där enorma upphoppet och skjuter högt över Bernhardsson. Sjunde målet som vi ser där. Nu är det en situation där fem kvar. Är kanske lite trötta och det är en lille chans kvar för Sävån. Ett par mål till av RIK så är det kört. De får ju nästan nolla RIK för att de... Ja, det är ju viktigt att Sävån inte släpper till några mål. Ivila. Ut till Bernhardsson. Ja, det kan han ändå. Offensiv foul, säger domarna på Bernhardsson. Och då är ju frågan här, 4,5 minuter kvar. Om du ska upp i tempot i Sävån. Ja, jag tror att de kommer att gå på... Men normala tror jag ändå de får ju 5 anfall till. Det får de, men de får inte ha några jättelånga avslutat. Och inte göra sådana avslut. Nej. Andreas Ungersson där. Nej. Det var inte något vidare om man säger så. Och då behöver vi inte RIK ha bråttom. Nej. Det behöver de inte ha.
kör med Arnesson och Bernhardsson och Iveland på 9 meter. Man måste samtidigt gå lite framåt för att inte få en för tidig passivitetsvarning. Bernhardsson! Jajamän! Lasse Bernhardsson! Det där är ju inget sidospel direkt. Så att, det räcker ju så. Femte målet av Lasse. Och han visar han ju verkligen, både han och Björn Iveland, det ni talade om före matchen också, att ta sitt ansvar. De har ju varit outstanding de två, de har ju också varit inne på innan att det är de som krattar för de yngre spelarna, exempelvis Arnesson och Suljevic och några till. Det är ju deras förtjänst och det är ju så det ska vara. Ungersson får speltid framåt, gör illa sig, han ligger kvar ser jag, så frågan om domarna avvaktar. Då börjar han blåsa av eftersom Sebehoff slår bollen. Här kommer Ungersson upp precis. Så får han blåsa av Andreas som mest tappade luften tror jag när han missade här. Därför att han har inte, nu kolliderar inte med målvakten Hörberg någonting. Lugna ner er, säger både ledare och spelare nu till sina egna RIK-kompisar. Behöver inte ha bråttom, och det förstår jag att de säger. För nu kommer också timeouten av Magnus Wislander. När det står 31-25 och det är 3 minuter kvar. Knappa 3 minuter kvar. Och låt oss lyssna in då på ledarna i timeouten. Denna sista timeouten i den här matchen. Det var fortfarande lugn Magnus Wislander som förmedlar till juniorerna och till Lasse Bernhardsson och Björn Iveland. Och så några drag då om de skulle göra någonting. Och nu väljer de att ta ut sin ordinarie linje. Ska jag ta in Bernhardsson med att det är punkt och kan han vara på linjen en stund och sen kunna komma ut och hjälpa till och sådär. Det var väl det taktiska draget, löpa hem ordentligt. Ja, Linus Arnesson där och Rickard Lönn. Här är Ånebrink och Iveland. Och Ungersson på sig. Och Ungersson gör också en bra försvarsinsats. Forsberg bättre i målet än Gudmundsson. Det kan vi konstatera i den här matchen i alla fall. Där är Lönn. Och det skottet tar han inte. Rickard Lönns tredje mål. Så rädda Hörberg. Ja, det är bara konstaterat här att det vi var inne på i första halvlek CVH var en fantastisk målvaktsbesättning på pappret. Ja, i den här matchen så är det Hörberg i RIK som är den bästa målvakten på plan. Ja, det är det. Vi var också inne på att matcher avgörs inte på förhand när vi pratar om spelarna, material och potential och annat. Det ser vi också ett bevis på. Ja, det är härligt att se. Jag ska få en fråga till Per från Daniel. Vilka tycker ni var mer aktiva på kanten i spelet? Kantspelare eller inmetspelare? Nej, det är en kombination givetvis utifrån motståndaren. Eller vad menar du i den här matchen? Ja, totalt sett menar med Daniel. Nej, det är ju en kombination givetvis. Ja. Det är ett samspel. Vi har ju varit lite kritiska att Pettersson inte fått så många bollar ute på kanterna. Men det var även i förra matchen vi sände att sexmålsspelaren hamnade lite offside så att säga. Men här har ju RIK firat så enorma triumfer på andra ställen, så det inte har varit någon direkt idé att spela sig. Ungersson prickar ribban. Fast framförallt att Iveland har varit så bra. Trelleborg 35, Lugi 24. En skräll i handbollens elitserie. Och Lugi 5 har ansakat sig själv. Nu står en del av publiken upp. Och applåderna hör ni säkert själva. Vi är strax in i sista spelminuten. Det står 32-25 till hemmalaget RIK. Jag är rädda på Per. Sista minuten är vi. Varför vinner RIK så enkelt i den situationstecken?
för att de har ett extremt bra självförtroende just nu och är beredda att göra precis vad som krävs i precis varenda situation för att göra det. Bra Per, då kan du gå ner till Peter i studion. Ingen som en jojo fram och tillbaka, så jag konstaterar att Erik Fritsson fick i alla fall göra sitt femte mål. Anmärkningsvärt hävdar jag fortfarande att Patrik Fager inte gjorde ett enda mål i första halvlek och bara två i den andra. Medan RKs äldre rutinerade spelare Iveland Bernhardsson har gjort en kanonmatch, så har de äldre respektive i Sävehof gjort en riktigt usel match emellanåt. Och Rustan Lundbäck får gå hem och grunna lite grann på inställningen, tror jag. Den har inte varit bra hos gästande Sävehof. Det är RK som vinner med 32-24. 26. De hade ändrat på tavlan. Just nu står det 27. Nu vet man knappt vad man ska tro, men 26 säger att en hel man får tro på honom. Det står 32-27 på tavlan. Men det är en akademisk betydelse. RK vinner. Och de vinner klart. Och de vinner rättvist. Och tittar vi på målskyttet i den här matchen är besvikna minnen Sävehof. Och det ska de vara, för de bör ansöka sig själva. De har inte gjort någon bra insats. Det verkar mera så att de redan är i slutspelet. Och det är sånt som kan hända. Motivation slår klass. Det är verkligen en klyscha som gäller i den här matchen, måste jag säga. Sävehof kan mycket bättre. Och det kommer bli varsa om i slutspelet. Men det är riktigt kul att se det här unga RK-laget. De kommer ställa till det, tror jag, i slutspelet. Vilket lag som vågar välja RK när vi den 14 mars ska bestämma det. Björn Iveland gör 6 mål och är bäst i RK. Och Johan Jakobsson är bäst i matchen med sina 7. Ja, så blev det. Det var seger alltså, ganska övertygande så de här till slut. Det tycker jag var alls värt ändå. Ja, i aldrig år sedan så RK gör det fantastiskt bra. De står på varenda centimeter på banan, både framåt och bakåt, och är väldigt frejdiga i allting de gör och har en underbar inställning och vinner ordet. Ja, alltså Ivelands inställning, Arnsons finessspel och målvaktsspelet tillbaka. Det fanns många lite höjdpunkter i RK. Sen gillar det också, som vi pratade om här i par, och det som Sandberg sa det där, att de rutinerade spelarna går verkligen före. Lars Bernhardsson också en spelare som går före, och det gör att successivt i matchen så får Arnesson exempelvis de här ytorna. Suljevic får också en hel del ytor, och det är på grund av att de rutinerade gör sitt jobb och lite därtill. Fantastiskt fin balans i det de gör. Vi ska givetvis få spela kommentarer också. Linus Arnesson lägger in till studion och Erik Fritsson står redo borta i ena hörnan och står till svars då för Sävehofs förlust. Erik, vad säger du? Ja, nej, vi är alldeles för dåliga bakåt. Vi vill inte göra något jobb. Vi kliver inte dit, men vi hjälper inte varandra. Vi hjälper som sagt inte målvakten, vi blir kompisar bred. Då är Erik alldeles för något. Hur mycket svider du av förlorar just på stället? Ja, det är klart att det svider väldigt mycket så sett. Vi vill ju alltid, vi vill visserligen vinna alla matcher, men det svider lite extra och så strykar värre kort, helt klart. Det är inte så långt kvar till slutspelet att vara igång här. Är det någonting att vara orolig för hos Sävehof så här kort innan slutspelet? Ja, så spelar vi så här och inte är beredda att hjälpa varandra, så ska vi vara oroliga, för då får vi se till att då får vi stryk mot alla lag. Så, då är man orolig, men ser vi till att vi tar reda på det här nu och tittar på filmen och rättar till alla de här felen som vi gör, så ska vi inte vara så oroliga, utan då vi spelar bra när vi spelar bra. Vad säger du annars om RKs ungdomar som är mycket bättre än våra ni gamlingar idag? Ja, absolut. De kämpar för varandra och spelar som ett helt lag. Och det är roligt nu med allt strul som RK har haft. Det är kört om ekonomi, spelare och media är på RK. Så det är jätteroligt för RK att de lyckas i de här sammanhangen. Mm, okay. Men vi kan räkna med att sälja av till fjärd, eller? Det kan du bästa. Tack så mycket. Tack, hej. Som idag presenterade Sävehof, rekommenderade Erik Fritsson som har suttit och som förlorade idag här i Lisebergshallen. En vinnare är Magnus Wislander, tränare för RK, och seger blev det ganska övertygande. Hur förvånad är du, Magnus? Ja, jag är jätteförvånad att
vi vinner med så mycket. Jag hade varit väldigt nöjd om jag hade kunnat ge dem en ordentlig match och en riktig fight. Det jag var orolig var att de skulle gå från i början, men det gjorde de inte. Och då, gjorde ni? Ja, nej, men det visar också att vi ofta vill slå klass och sen så gör de en kanonmatch något och till annat. Vilka detaljer är det som gör ändå att ni vinner, tycker du? Ja, det är lite att vi kan hålla oss till den taktiken vi lade innan, att vi orkade gå för det hela tiden. Att killar som Björn Hyveland, Linus Arnesson orkade driva spelet också på ett riktigt, riktigt bra sätt. Okej, Magnus, vi ska snacka med Linus Arnesson nu och så får du släppa in lite de andra grabbarna. Ja, det är de värda. Tack så mycket, Magnus. Här kommer Linus. In! Trampande så stort. Yeah. Hörru, hur var det här då? Det är arbetsgäng mot CH. Ja, det var bra. Vilken grej. Ja, det var väldigt roligt så att vi... Ja. Hur var känslan där ute då? När kände du att ni undviker att gå vinnare? Ja, vi hade ju jävla goal liksom, så... Ja, så vi springer och vi kämpar och vi vet att vi har strul och så. Vi kör med hjärtat nu. Här. Ja, alltså om Linus insats så gör han en jättebra match. Han växer in i matchen, är tuff från början och modig. Får inte så jättemycket ut i första halvlek, men spelar ut i slutet alla sina kort i andra halvlek. Och med inspel, med avsamlat skott, med hoppskott. Och, det är en fantastisk insats. Och han utklassar ju Fahlgren i den här duellen. Var det din bästa match, Linus, i år? Ja, helhet så var det min bästa. Första så kom jag inte till som säger, men... Andra så kom jag igång. Vi hade en duell mellan dig och Fahlgren inför matchen och så följde vi den och under och när vi tittade på statistiken efter matchen så såg det ganska bra ut för din del. Ja, och det gick väldigt bra faktiskt. 55% på målen där också. Ja, det var länge sedan. Var det så? Ja, lite mycket bommar där. Andra ja, okay. Var bra. Vad betyder den här segern för RIK, tror du? Väldigt mycket tror jag, för att nu vi ser att vi kan prestera även fast ja, de säger att de är en bra spelare för mig, men vi står för oss ännu mer tycker jag. Vad säger du om gamle gubben Björn Iveland? Ja, han är god. Han är mycket fart och fläktar. Vad betyder han för er? Väldigt mycket tycker jag. Det tycker jag att han får fart på oss väldigt fort och köttar igenom. Jag får ut när han trycker ner de flesta där. Han var bra nu. Tack så mycket för idag. Ni har bra jobbat. Vi ska få framöver. Linus Arnesson, alltså spelare i RIK som var med i den här 21 omgången av Elitserien. Det åter en match. Vi noterar från idag att Trelleborg besegrade Lugi 35-24. Och det är riktiga poäng i botten då. Förstås när det gäller tabelläget där Redaslid lyckades skaffa sig lite bättre mark. Med ytterligare två poäng på den där listan. Som är där när det gäller tabeller. Det är inte så långt kvar från slut. Förra veckan så var det Magnus Gran. Nu är det dags för Per Johansson att få vara helt fri i handelsen. Ja, tränarnas trovärdighet innan serien så tippade 13 av 14 tränare sitt lag på slutspelsplats. Det är en gåta för mig, för idag är vissa av de här föreningar 10-15 poäng. Efter den målsättningen. Jag tycker det saknar trovärdighet om man sätter en press på sitt eget lag som inte rimmar med förutsättningar. Två, RIK och IFK Ystad har mycket gemensamt. De har inga pengar. De sätter sina spelare till försäljning och det är allmänt turbulent i föreningen. Man kan se två sidor på hur man tacklar sina problem. RIK gör det något helt fantastiskt bra. Bra inställning och bra resultat medan det är fritt fall i IFK. Marian Kosma, den rumänska landslagsspelaren, blev brutalt knivmördad efter en lagfest med sin ungsta klubb Västrem. Han på Sverige sörjer en i alla bemärkelser stor spelare och är i chock över detta fruktansvärda mord där även Kosmas lagkamrater, serben Sarko Cesarom och kroaten Ivan Pesic skadades allvarligt. Västrem valde ändå att spela sin match mot Lyon och vann den i Champions League och där hedrades Kosmas minne och stående ovationer i ett antal timmar. Fruktansvärt hände sig hemma. Tack mycket för den listan. Ja. Det är
punkter. Tack så mycket för att ni var med oss idag. Nästa gång vi visar handboll här i SVT är den 2 mars. Det är Lunda Derby, 2:43 mot Lugi i Lund. Och ni kommer med på tiden. Tack så mycket för oss och Isabel Salin. Det är seger för RIK. Och vi är välkomna tillbaka till handboll med SVT. Tack så mycket. Sändningarna från Elitserien i handboll sponsras av Byggmax, Kramo, Svenska Spel och Strålfors. Oj! Ja, det känns... Kör vi inte live på webben som ibland? Vi är inte på live på webben. Jag är inte råd med det ändå. Är det dyrt? Nej, jag är tv-dyrt.